Här någonstans öster om kyrkan i en omärkt grav, vi vet idag inte exakt var den ligger vilar kyrkoherden Karl Axel Westin. Han föddes i Stenby i Östergötland och tog efter studier i Vasten och Linköping studentexamen i Uppsala. Efter att ha avlagt teologisk examen prästvigdes han 1872, varefter han så småningom, från våren 1883 kom att tjänstgöra som kyrkoherde i Hult och Edshult. Under sina sista år var han på grund av sjukdom tjänstledig. Albert Engström har tecknat honom enbart som ”den försupne prästen i Hult” och mot slutet av sitt liv gick han allmänt under benämningen ”fyllehunden i prästgården”. Vestin kämpade tappet mot sitt öde men besegrades ständigt av sitt begär efter alkohol. Men det fanns också många goda sidor hos Karl axel Vestin. När han kom till Hult lockade han många till sina predikningar. Man gick miltals för att höra honom tala och många Eksjöbor förlade ofta sina söndagsutflykter till Hult för att lyssna till hans förkunnelser. Han visade också godhet, omtank och hjälpsamhet mot socknens fattiga. Karl Axel Westin var väl medveten om att det skvallrades om honom, något som naturligtvis smärtade honom. Han hade dock en förlåtande humor och självironi. Det berättas att kyrkoedeln en gång bjöd in en av traktens skvallerkärringar till prästgården på mat och kaffe. När hon inställsamt tackade och skulle gå tog Vestin fram ett par nya skor, som han gav henne med orden ”Här ska du få Matilda. Du har fått springa så mycket för min skull”. När han togs ur tjänst på grund av sitt superivå var Karl axel Westin nära att hamna på fattigstugan men fick tack vare hjälp av flera inflytelserika ortsbor möjlighet att bo kvar i prästgården. Han gick ur tiden 1914.